Halloj! Johanna här. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om poesi. Det är vanligtvis inte en skönlitterär genre som jag brukar prata om. Heller inte för att jag brukar inte läsa så mycket poesi. Och det är helt enkelt för att jag har en förutfattad mening om mig själv. Att jag är för dum för att förstå poesi. Och det har hängt med sen skoltiden tror jag. Men så för eh, några år sedan så upptäckte jag eh, poesikollektivet Revolution Poetry som är ett gäng unga poeter, det är inte samma poeter hela tiden men eh, den plattform som Revolution Poetry står för bidrar till att unga kan eh, få läsa sin poesi högt inför folk. Eh, och när jag bekantade mig med dem för första gången så följde jag huvudstupa och kände bara här är poesi som jag förstår, som jag kan relatera till, som är eh, något som går rakt in utan eh, liksom, några krusiduller. Och det var så häftigt. Revolution Poetry har ju också gett ut en bok som heter Revolution Poetry på Bonja Calzén förra året och den har jag pratat om tidigare. Eh, och jag tycker ni ska hålla utkik efter eh, deras liveframträdanden. Läs boken eller lyssna på den som ljudbok för då läser poeterna själva sin poesi och det är helt fantastiskt. Men idag så ska jag prata om tre poesisamlingar som jag har läst och tyckt väldigt mycket om nu på senare tid eller nu i höst faktiskt och som jag tycker förtjänar extra uppmärksamhet och som kanske kan bidra till att ni också börjar läsa mer poesi. Det är tre poeter som alla rasifieras, det vill säga de har en annan hudfärg än vit. Vilket är ett tema som de alla tar upp men det är fler saker än det som lyfts i deras poesisamlingar. Vi har allt ifrån feminism och klass, utbildning, socioekonomiska förutsättningar och så vidare. Så att det finns någonting för alla, det är inte bara rasfrågan men den ligger som ett raster över. Den första poeten är Judith Kiros, hon debuterade ju nu i höstas med O som är en bearbetning eller en bok som går i dialog med Shakespeares pjäs Othello. I både poesi och i essästycken så eh, bearbetar hon eh, dels tematik som lyfts i O men också i hur Sverige ser ut idag och behandlar en person eh, som Othello. Och ändrar också skepnad i boken från att börja som man och sen så sker det en, en typ av metamorfos, alltså han genomgår en typ av förvandling och blir sen kvinna och så pratar hon om vissa teman även här fast utifrån ett kvinnligt perspektiv. Och jag tänkte att när jag pratar om de här böckerna så ska jag också läsa några stycken som jag har fastnat extra för. Och då får ni ha i beaktning att jag inte är en van poesiläsare när det gäller att läsa högt. Men jag tycker att det ger er en bra känsla av vad det är för typ av poesi. Så i O eh, så fastnade det extra för två stycken. Och Det ena är eh, en dikt som är ren, eh, ja men den är något som går att hitta i Otello som jag och säger. Men här så står det, Hon är inte där hon är, hon är bara där hon är. Vilket jag tycker så tydligt pratar om att så här, du är inte bara där folk ser att du är och ändå är du bara där vissa ser. Eh, så Det tyckte jag var jättebra. Det andra stycket kommer från scenlektioner. Och då läser jag en bit av det stycket för att det är en längre passage. Om hur den gick att klä av sig under en långsam dans. Om hur den gick att hänga av sig om och dra på sig när det passade. Om du inte hade sträckt på dig så ofta som barn. Om du aldrig hade hållit i ett gevär eller en självbiografi av Malcolm X. Om du hade lärt dig att artikulera från en tidig ålder. Om vreden gick att rikta utåt. Om du inte vred och klämde till. Om du hade vett nog att skämmas. Om du aldrig hade börjat platta ditt hår. Om du inte närmade dig det mänskliga subjektet med en känsla av förundan och förakt. Om kostnaden för det mänskliga subjektet inte var så objektivt obeskrivligt högt. Om det, ha, om det ändå hade gått att beskriva. Om din mor aldrig hade vallat jätter och plockat kaktustaggar ur händer och hår. Om han säger, har du något bättre alternativ än Europa? Eh, och just hennes blandning av längre stycken och poesi gjorde att jag eh, föll liksom, huvudstupa för en bok som behandlar eh, någonting som är en annan sak jag har väldigt svårt för, för att jag tror att jag är för dum för det, det vill säga klassiker. Men här gör Judith det utifrån en horisont som jag kan relatera till. Och därför blev jag ju extra sugen, dels på Otello men också på att läsa mer. Framförallt mer poesi. Så tack Judith Kiros för det. Judit är ju ingen eh, debutant liksom, när det gäller skrivande som helhet. Hon har ju skrivit både eh, kritik och eh, kulturjournalistik tidigare men det här var ju hennes eh, skönlitterära debut. Och det är det också för det unga stjärnskottet. Det är svårt att få med den här eh, framsidan för att biblioteket har plastat in den. Men det är Modersmål av eh, Mona Monasar. Och den kom på Natur och kultur. Och Mona hon är väl född 1998 och Judit är född 88. så det är väldigt spännande att liksom se hur den svenska poesin liksom är på återväxt. Eller på tillväxt heter det. Och det här är en bok som jag tror att Mona vann genom, eller att hon vann en tävling och sen fick vara med och ge ut sin, eh, sin poesi. Och när jag läste den här som också är väldigt fint illustrerad av eh, Tova Hjertfeldt, Get eh, så i boken så finns det eh, rikt med illustrationer på nästan varje uppslag och det tyckte jag medförde väldigt mycket till texterna för att eh, ja, de är ju gjorda i svartvitt vilket gjorde att eh, såhär, kärnan i bilden gick fram väldigt tydligt. Och när jag läste den här jag började och tänkte så jag läser någon dikt här och där. Gick inte. Jag slukade hela i ett nafs och sen så läste jag den igen. För den är så Ah, den har liksom en känsla av, eh, så här, det är något akut över den eh, i en positiv bemärkelse. Alltså det är, eh, här har du fingret på pulsen i hur det är att vara ung och Mona själv har slöja och det är också ett tema som kommer igen men här också blicken som det vita majoritetssamhället har på personer som inte är vita. Personer som bor i en så kallad problemförort eller förort överhuvudtaget i det här fallet Stockholm och om föräldrar som har flytt från något för att ge sina barn en bättre framtid och vad blev det av det? Och även här skulle jag vilja läsa lite för er. Och då har jag valt en dikt som heter ”Andra generationen”. Jag sa en gång att ni tagit mitt språk ifrån mig, att orden inte kunde komma ut. Jag har ett modersmål som jag inte kan tala. Men så insåg jag att svenskan och engelskan inte heller var mina språk. Att göra anspråk på vem är jag om jag inte ens har ett språk? Eh, och just det där att vara andra generationen. Eh, att vara född och uppväxt i Sverige men ha föräldrar som kommer någon annanstans ifrån. Där svenskan har varit ett språk som du har fått lära dig i skolan och som ni har pratat hemma. Eh, men ja, det fanns så mycket saker som jag kunde relatera till. Jag är själv född och uppväxt i Sverige. Men min pappa är från Ghana i västra Afrika vilket har medfört att jag har den hudfärg jag har vilket gör att folk får vissa förutfattade meningar om mig. Om mig och mitt språk. I hur jag pratar svenska och att ha fått kommentarer i vad bra svenska du pratar, nej det är det enda språk jag liksom har eh, men att det är inte mitt att göra anspråk på. Hur pappa inte pratade sitt afrikanska språk med mig och min syster när vi var barn utan de valde att prata engelska, ja det har att göra med att man trodde att barn inte klarade av att ha flera språk eh, när jag växte upp på 80-talet. Eh, nu vet man ju bättre men det gjorde att engelskan blev mitt andra, eh, mitt andra modersmål. Men inte heller det är mitt. Och det här med hur språk hänger ihop med identitet är något som Mona återkommer till i den här diktsamlingen som är ja, en av årets bästa böcker för mig. Jag är så glad att jag hittade den. För den stod skyltad på biblioteket när jag var där i ett annat ärende. Så den här ska jag köpa mig ett eget exemplar av för att det är en bok som jag vill återkomma till. Och förutom Revolution Poetry när det gäller att ha introducerat mig till poesi så är en eh, annan ingångsport för mig Athena Farrokhzad och framförallt, det här är ett helt omöjligt omslag att filma, eh, framförallt hennes första som är vitsvit. Eh, och den blev ju också en föreställning på Unga Klara som jag var och såg. Och Athena är en poet som för mig är väldigt tillgänglig. Hon har en typ av ja men, sätt att framföra sin poesi som... Oh, jag, känner, alltså, jag kan sitta och lyssna på henne och hon läser högt hela dagen lång. Och i Vitsvit... Oh, titta här hade jag också affischen till föreställningen som bokmärke i boken. Och här finns en rad som jag kan återkomma till i huvudet eh, lite då och då som också fanns med i föreställningen och som är så talande i också relation till det Mona pratade om. Och det är, Min bror sa, någon gång vill jag dö i ett land där människor kan uttala mitt namn. Eh, och nu har ju jag ett både ett svenskt för och efternamn. Min syster har vår pappas efternamn och har fått det uttalat fel under hela sin uppväxt. Och det är ändå ett brittiskt klingande efternamn och då tänker jag på både Athena Farrokhzad och jag tänker på Mona, Mona Sarr och alla andra som får sina namn feluttalade konstant. Och allt ifrån att personer säger att så här, jag tänker inte ens försöka att uttala det. Vitsvit är nej, oh, också så där, De bara tar sig in i kroppen och, och gick inte heller att sluta läsa. Och nu i höstas så kom Athena med sin nya poesisamling som heter I rörelse och den har väl ett av århundradets absolut snyggaste omslag. Här har vi eh, kartan men istället för att vara liksom, gränser målade så är hur den liksom, binds ihop. Eh, och den har jag inte hunnit läsa färdigt än så att det här är tips till mig själv. Johanna kommer ihåg att läsa I rörelse. Eh, men jag kommer att återkomma till den när jag har hunnit läsa den. Det var lite kort om poesi som jag tycker att ni ska bekanta er med och som jag tycker hemskt mycket om. Jag skulle också gärna vilja ha tips från er på poeter och poesi som ni gillar. Lämna hemskt gärna i en länk, nej i en kommentar nedanför. Uh, lite trött idag. Uh, och sen så hörs vi igen snart igen så sköt om er så länge. Hejdå!